Hej! Idag tänkte jag göra den här looken. Och innan du tittar vidare på den här videon, klicka på prenumerera-knappen. Jag ser att 65% av er som tittar på mina videor inte prenumererar. Och jag vill ju att min kanal ska växa. Så klicka i prenumerationsknappen och sen så kör vi vidare. Häng med! Sådär, god morgon. Jag satt på med basen. Och nu är det dags för ögonskuggan, det roligaste. Och jag tänkte fortsätta min serie med att testa paletter som jag redan har. Och se hur bra de egentligen är. Och vissa paletter har ju varit utsatta för mer drama än andra. Så att idag tänkte jag testa Jaclyn Hills Vault skuggor. Och jag har valt ut två av dem. Jag ska ha orange tröja på mig idag. Så jag väljer ut Ring the Alarm och Armed and Gorgeous. Det här är Ring the Alarm. Och det här är Armed and Gorgeous. Och som ni ser så är ju båda paletterna är ju helt i min smak. Det är precis de färger jag älskar allra mest. Men nu är det lite grann upp till bevis. Hur bra eller hur dåliga är de här skuggorna egentligen nu då? När dramat har lagt sig lite grann, ska man väl kanske säga. Vi får se. Ska vi se vad vi börjar med för någonting nu då. Jag försöker ta några som jag kanske inte har tagit så himla mycket av. Och vad är det för skillnad på dem egentligen? En hel del skuggor är ju väldigt lika varann. Det jag funderar på det är ju om jag ska använda den eller den. Den eller den i min crease till att börja med. Jag tar den här Agent. Den ser ut som att jag inte använt så mycket. Och ser ni färgmatchningen med nageln? Den var ju fantastisk. Okej, den är lite pudrig. Märker jag på en gång. Men väldigt lätt och fin att lägga på. Ja, väldigt fin. Och det blir ingen fallout av den i alla fall. Men nu slår jag ju av borsten så att det är klart man ska göra det. Ibland slarvar jag med det har jag märkt. Då får jag faktiskt skylla mig själv. Tycker man kan göra det som van att alltid slå av överskottet. Jag tyckte den la sig jättefint måste jag säga. Den här skulle jag kunna gå med bara till jobbet. Jättesnyggt blev det ju. Okej, då vill jag gå in med en mörkare. Det här var från Armed and Gorgeous. Jag gör så här att jag tar Alert. Samma position fast på Ring the Alarm. Den är ju lite mörkare. Och lite mer rött i eller tegelfärgad i. Jättefin. Och det blir inte mycket fallout.
ska se vilket sån batchnummer jag hade på min. Jag har ABO6HV2. Mm. Och jag vet att jag beställde precis när den lanserades. Och sen tog det faktiskt några veckor innan jag fick den. Det här V2, jag har ingen aning om ifall det betyder version 2 eller någonting. Eller volt 2, ingen aning. Man skulle ju nästan... Jag skulle ju gissa på att det betyder version 2, men... Jag fick min palett i... Det var inte, vill säga, det är inte andra omgången när folk började prova dem och inte tycka att de var bra. Utan jag fick den ändå i den första omgången. Okej, då vill jag gå in med ännu mörkare. Och då ska vi se vilken färg. Jag tror faktiskt jag tar den här Smooth Criminal från den här Armed-paletten. Den är lite brun. Mycket pigmenterad. Och jag tycker inte att det blir några fallouts. Ja, det är bra pigmentering. Sen vill jag gå in med prowl. Konstigt ord. Den. Lite mer så här kaffebrun. Jättesnygg. Finns det någon som jag inte har testat? Den här Siren, den tar jag under ögat. Den var lite rödbrun. Någonting som verkligen lyfter makeupen tycker jag. Det är ju när man verkligen binder ihop ytterkanten så här på ögat. Ser mycket mer genomtänkt ut då. Kom någonting här nu. Jag vet inte när det kom. Men lite fallout bara. Den här concealern från Revolution är i färgen C8. Så att ni ser att den är inte så vit. Men jag tycker det ger ett mjukare intryck så här. Så att jag kör det nu. Håller på ska göra slut på den. Kör den nu. Alltså, jag tyckte det blev väldigt fina bruna färger. Jag är ju ingen riktig brun ögonskuggsmänniska. Men det här blev snyggt tycker jag. Okej, då ska vi ha på någon lite skimrig. Då tar jag On Camera. Den där guldiga. Och sen så fyller jag på med Guilt Trip. Den där. Och jag lägger på med fingret. Jag ska iväg till jobbet så att jag vill inte ha en alltför utstickande makeup. Så. Sen är det bara lite grann i inre ögonvrån kvar. Och då tar
har jag den gula som heter Access. Eller om det är Access. Access är det nog. Så där. Så där, tror ändå att vi tar den här Rush och lägger lite grann uppe på. Lägger lite grann där uppe. Jag använder den för att sudda skuggan överst. Så där. Jag ska sätta på mig ett läppstift och mascara, så återkommer jag. Jag tog det här läppstiftet från Revolution Flame. Men jag tycker att det blev lite för mörkt, så jag kompletterar med Deep Under, också från Revolution. Jag tycker det är fint att ha lite så här ombreläppar, så att jag sätter på det bara på mitten så här. Blir det lite ljusare. Så här. Jag tycker det blev jättesnyggt. Kolla ögonen, så många fina färger och inte särskilt mycket fallout. Jag måste säga att de här två paletterna från Jaclyn Hill är Nina approved. Och jag testade väl de andra två en annan dag då. Och jag tyckte det var en bra idé att använda två stycken paletter samtidigt. För då kan jag se till att jag använder så många färger som bara möjligt på en och samma look. Men okej, okay. Tack för att ni tittade och hoppas ni gillar den här serien. Är du ny prenumerant på kanalen så välkommen hit. Skriv hashtag ny på kanalen i kommentarsfältet längst ner så ska jag välkomna dig lite extra. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!